Varmt välkomna till Studio Oddset Fotboll. Denna vecka ska vi ta fokus på danska superligan som till helgen startar om igen efter uppehåll. Nisse Johansson, 6 raka speltips in. Mm. Svårt att inte nämna det, men... Ja, det går bra nu. Man får passa på när solen lyser, det är kul. Så är det. Vi återkommer till dem lite senare i programmet. Petter Andersson, äntligen en lagkamrat till mig i studion. Varmt välkommen. Tack snälla. Hur mår du? Jag mår bra. Jag mår bra. Ja. Hur ser livet ut idag? Idag är jag en avdankad fotbollsspelare som driver ett företag. Så jobbar med spelutveckling och mentorskap. Jag har gjort så nu i 3,5 år. Pappa till 2 barn. Så att njuter av livet? Full fart. Mm. Ja. Du var innan här tydlig med att det inte är någon agenteri du håller på med. Nej, men jag jobbar ju som spelutvecklare och mentor. Och har inte valt att gå rådgivarrollen och gå den vägen. Utan som man vill skapa ett annat slags erbjudande till fotbollsspelare. Då. För du själv tyckte att det saknades lite, eller? Ja, det var väl grundidén. Alltså försöka skapa något, använda min fotbollsresa som en utbildning och hitta liksom ett hål i branschen där man kan använda min kunskap och erfarenhet till att skapa mer värde för andra. Och det känns som att det har funnits det behovet också? Ja, verkligen. Nu har jag gnetat på här i 3,5 år, så man har ju hittat rätt mycket behov. Så att, nej, men det är ju en speciell bransch att vara i som fotbollsspelare. Man är ganska utsatt. Det är många som har intresse i en och det är stor press och liksom stressfaktor i som att vara fotbollsspelare idag. Så att, det finns mycket hjälp som spelarna behöver. Och du slog ju igenom tidigt. Kom från Ljusvattnet och Skellefteå till Hammarby. Hur var det? För du kom ju i princip från ingenstans och tog allsvenskan med storm, måste man ju ändå säga. Ja, nej, men det gick väldigt fort då. Det var speciellt. Jag var 18 år. Kom ju då från lilla Ljusvattnet. Det är väldigt litet. Blygare än kanske en normal norrlänning. Så jag hade lite svårt i början att anpassa mig till Stockholmslivet. Och fotbollen generellt. Liksom var fotbollsproffs och var innebar. Och var i en klubb som Hammarby till exempel. Men jag slog mig in ganska snabbt. Fick spela. Fick ett stort förtroende från Anders Linderoth och Tom Åhlund som var tränare. Och det gick väldigt fort. Sen rullade det på? Ja. Ja, men ett par år rullade det på. Ett par år rullade det på. Jag hade en bra period i Hammarby, det hade jag. Vilket minne sticker ut mest? Ja, men det är klart, mitt första Stockholmsderby på Råsunda mot AIK. fick jag 1-0. Det var en stor upplevelse. Vidare till Holland. Hur var de åren? Bra. Jag spann vidare på min form som jag hade i Hammarby när jag lämnade 2008. Och hade ju en kometstart i Holland. Kom in i landslaget under hösten 2008. Fick vara med i 2 samlingar. Men sen så fick jag då 2009 i starten lite problem med mina knän. Och sen frisk till Midtjylland. Japp. Och där fick du vinna. Där fick jag mitt enda mästerskap 2015. Säsongen 14-15. Var du rätt bra? Då var jag bra. Du var frisk? Jag var frisk. Jag hade mina små problem, men jag var frisk. Jag var en viktig del i det laget som vann det första guldet för Midtjylland. Så det var en stor upplevelse. Nisse, din bild av Petter som fotbollsspelare? Jag kommer ihåg någon form av styrka. Liksom energi och absolut liksom bra teknik. Och liksom offensiv skulle jag vilja framåt. Men det orkade ju både. Det orkade ju springa upp och ner. Sen har vi har ju träffats på andra ställen. Vi har gått utbildningar tillsammans nu efter fotbollskarriären. Så vi känner varandra på ett annat sätt nu än vad vi gjorde då. Lika många landskamper? Nej, jag har 3. Men vi behöver inte prata om det. 2. Nej, de gills inte. De gills inte, nej. Mina, det är 20 minuter sammanlagt, mina 3. Men det är landskamp är landskamp. Landskamp är landskamp. Jag tycker i alla fall att Petter Andersson kanske är den fotbollsspelare i Sverige som har fått minst ut av sin talang. Han borde ha spelat i både större klubbar och haft fler landskamper än Nisse Johansson i alla fall. Vi ska gå vidare och titta på de intressantaste matcherna inför helgens omgång i Danska Superligan. Danska Superligan varvar nu igång efter ett corona-uppehåll och vi ska ta och titta på de matcherna vi tycker är intressantast. Men
Innan vi börjar och titta på tabellen, så vad är skillnaden tycker du, Petter, mellan Sverige och Danmark fotbollsmässigt? Alltså, tittar man tillbaka på min tid i Hammarby kontra tiden i Danmark, så tyckte jag väl mest att det var farten och liksom fysiken i Danmark, att den stack ut lite mer och lite mer rakare fotboll. Tyckte även att det var lite mer profiler som var lite starkare, stack ut lite mer individuellt sett än man kanske gjorde i Sverige. Så att, men annars är det rätt svårt. Jag kan tänka mig, skulle man göra jämförelsen idag med svensk fotboll som är mer konstgräs uppbyggd, så är nog skillnaden ännu större. Vi kan titta på tabellen först, och där är det just Midtjylland som har skapat sig ett glapp ner till FCK, som jag tror att de allra flesta förknippar med ligatiteln i Danmark. Och så Brøndby som gör en liten mellansäsong. Upplägget i Danmark är lite speciellt. Man möter alla lag två gånger, sen går de sex första lagen in i ett mästerskapsslutspel där alla möts två gånger, men man tar med sig poängen och så utser man en mästare där, och de åtta andra får spela om att vara kvar i Superligan. Och två omgångar kvar, och om vi börjar titta på första matchen vi har valt ut, så är det Esbjerg mot Ålborg, där ett Ålborg verkligen slåss här nu för att gå till den här mästerskapsserien. Och det löser de, va? Eller? Ja, det är ju Randers som ligger precis mer om, precis under där. Randers har en match mindre spelad, har också tre poäng mindre. Karlgren, som vi känner från... Du känner honom. Jag känner, ta för givet att alla känner en Patrik Karlgren här, målvakten. Så det, där är ju tajt, och det blir ju en spänning i det här systemet. Den här matchen känns som lite vassare, det tycker jag. Hur går det? Ja, jag tror också på att Ålborg vinner den matchen. Men sen så är det, Ålborg kommer inte vara med och tävla om Europa League-platserna i mästerskapsslutspelet. Nej, det tror jag inte. Ålborg brukar ju som till och från ha säsongen där de är uppe och nosar. De vann ju ett år när jag var i Danmark. Men just nu känns det som att de lagen ovanför, de är för starka. Och att som var med och slåss om de första tre kommer inte att klara. Men slutspelet kommer de att klara av, tror jag. Där har vi också, i Ålborg har vi ju Jakob Rinne. Mycket målvakter i Danmark. Då går vi vidare till Petters FC Midtjylland som startar om mot Horsens, och som vi var inne på, 12 poäng. Det kanske är bra om man har med sig det in i mästerskapsslutspelet, men väl där, så det ska man väl inte kunna sumpa? Nej, det kommer vi inte att sumpa. Och Midtjylland hemma mot Horsens är ju generellt sett en... Bergetta. Ja, Horsens är ett speciellt lag. Mycket långa inkast men det har faktiskt Midtjylland som är ett få lag väldigt som starka centrala mittbackar. De är väldigt långa, fysiskt stort lag. Vi har ju varit inne lite på det, men vad är det som de här, både förra säsongen och den här säsongen, gjort att man verkligen nu har etablerat sig som kanske det bästa laget i Danmark? Är det något speciellt? Nej, men de har lyckats väldigt bra med sina värvningar. De har tagit in mycket spelare utifrån. Spetsspelare som kommer in och liksom sticker ut. Det är några brassar som de har tagit in då. Men sen har de bara en bra stomme, en bra kultur i Midtjylland, duktiga på att förädla fotbollsspelare från akademi och upp. Och målet på sikt är att ta sig ut i Champions League? Ja, det var väldigt tydligt när den nya ägaren klev in när jag var där, att det är liksom det stora målet, att komma in i Champions League-gruppen och hävda sig ut i Europa, bli som en permanent aktör ute i Europa. Spännande. Ja. Och det finns också en väldigt spännande svensk spelare i Midtjylland. Ja. Nej, men det finns en kille som heter Jens Lys Kajuste. Han blev hämtad till Midtjylland för några år sedan från Örgryte. Hade sin första tid i U19-laget i Midtjylland, men har sen sakta men säkert slussats in och gör sina matcher nu i A-laget och gör det väldigt, väldigt bra. Ja, du sa till mig att det är nästa svenska centrala mittfältare i landslaget. Ja, det är definitivt en potentiell spelare för svenska landslaget. Spännande, Nisse. Får vi hålla koll på. Jag tror du menar Joel Andersson först som är... höger och vänsterback där. Men det är inte han vi pratar om. Det är en annan. Det här var han Petter lyfter fram. Ja. Vi går vidare till den gamla, eller gamla fortfarande, storklubben FCK Köpenhamn som borta ska ta sig an Lyngby. Lite misslyckat år, eller vad säger man om FCK? Ligamässigt definitivt. Och var 12 poäng efter ett lag som du ser det som den klart större klubben som, så är ett jättemisslyckande skulle jag säga. Men samtidigt så är de ute i Europa igen, och det är ju som den kampen de har, Midtjylland och Köpenhamn. Köpenhamn hånar ju Midtjylland för att de aldrig är i Europa, och så omvänt att Köpenhamn då nu bara tappar lite mästerskapstitel i Midtjylland. Så att det har det nog varit.
eller det anses som att det är ett misslyckande. Svenskarna i FCK, vi har Pierre Bengtsson, Sotiris Papagiannopoulos och Carl-Johan Jonsson. Är det en bra miljö för liksom A-landslagsmän i Sverige att vara i? Det är absolut. De är tillräckligt bra. Regelmässigt i Europa. Så det är ett bra skyltfönster och liksom kliva vidare också ute i Europa. Så men det är jättebra. Pierre Bengtsson har varit där väldigt länge och har ett väldigt omtyckt namn i Köpenhamn. Så de har gjort det bra, svenskarna som har varit där också. Men de vinner? Ja. Och sen så kommer de komma två. Det, allting annat vore väldigt konstigt. Landslagsmässigt så... Jag vet inte, jag har ingen superrelation till det. Men de som är äldre än vad vi är... Tror jag minns VM 86. Som Europas brassar har man ju hört genom åren. Med Preben Elkjær och company. Mm. Du är sex år då. Ja, jag är sex. Mikael Laudrup var där. De hade ju en första elva med i stort sett... toppspelare i topp europeiska klubbar. Det var Manchester United, de hade Liverpool, Juventus. De hade ju verkligen fått igång en kull med fantastiska spelare som var tongivande även ute i Europa i stora lag. Så det var väl början på någonting som kanske avslutades 92. Ja, för då är du 6-7 år gammal. Kommer du ihåg något från hemma igen? Nej. Nej, det fanns inte tv på ljus. Nej, men sen har jag bott i Danmark i 4 år. Så man har ju fått se de här ikonerna från den tiden i tv. De är bra på att ta hand om dem i Danmark. Ja, det verkar så. Det är ju klart att om man vinner ett EM-slutspel så... Vi firar ju ett brons rätt hårt i Sverige. Ja, så att, det är häftigt med Laudrup. Det var ju Mikael som var i Mexiko där verkligen. Sen var det ju Brian som var... Eller Brian, hur man nu uttalar det. Brian som var 92. Som var en tongivande så... en häftig generation danskar. Ja, hela den resan med att man får platsen för att Jugoslavien blir det krig i och så går man och vinner EM. Som, det känns ju som ingen trodde på det. Och då kanske man är värd att få komma sig ihåg i sitt hemland. Det tror jag. Vi ska ringa upp Kluber Sarenpää, idag tränare i Brage. Men med flera år i både Ålborg och Vejle ska jag säga, som spelare och tränare. Då har vi med oss Brages tränare Kluber Sarenpää via länk. Hur är läget idag, Klabban? Idag är det bra. Solen skiner. Du är ju numera i Brage som sagt, men en gedigen spelarkarriär som också innefattar lagkamrat med mig och även med Petter Andersson i Hammarby. Vad minns du av de åren? Ja, det är väl mer en annorlunda roll för min egen del. Slutet av karriären, skadedrabbad. Får mer papparoll i den gruppen och fick ta hand om dig själv och Petter Andersson. Så det var kul. Vad minns du av Klabban? Att han var lite av en pappa som tog hand om oss. Det var supermysig. Bra kille att ha runt. Duktig fotbollsspelare som gav en trygghet liksom i gruppen. Så att det var... Stor golfare också. Ja. Vi hade några bra turer där, så det var kul. Sen så, eller innan, så både innan och efter, va, så blev det Vejle i Danmark? Ja, Vejle mitt i Hammarby-sessionen för att få lite speltid och sen avsluta igen i Hammarby. Och sen tillbaka till Vejle som tränare. Om du tittar tillbaka på din egen spelarkarriär så känns det som att du ändå... kan se tillbaka med en nöjdhet, eller? Förutom skadorna, men att du ändå fick ut väldigt, väldigt mycket. Ja, man ska inte vara bitter så, utan man försökte maximera där och då och fick göra sina 11 landskamper och det får man glad och nöjd över och vara med och sparka Sverige till ett VM ändå via kvalet. Och sen så blev det stopp där med skadorna, men man försökte maximera det, jag kom inte längre och man är klokare idag och försöker lära ut det till de yngre att maximera sin kropp. För den är tidsbegränsad. Det måste ha varit en rätt rolig kväll där i Istanbul. Det var det. Den kvällen är lite speciell för egen del, för inför den landskampen så hade jag varit skadad och var inte uttagen till den truppen. Men så blev det...
spelare som inte kunde följa med, så jag kom med på ett bananskal och sen fick jag starta den matchen och var inte fit för att spela den typen av match. Och jag var helt färdig, så jag kommer knappt ihåg. Jag var helt tom fysiskt och mentalt. Men stor glädje då måste det vara. Enorm glädje, det var det. Vad skulle du säga är den stora skillnaden mellan svenska och danska ligan, eller svensk och dansk fotboll? Jag ska nog gå till samhället. Alltså, Danmark är mer öppnare, liberalare samhälle med frispråket. Vilket gör att du får människor formas efter det. Danskarna är väldigt framåt och företag är, det är mer, men korta ner, så är professionella i och med att de kan vara väldigt direkta. Det är, när du gör någonting bra så får du höra det, när du gör någonting dåligt så får du höra det direkt, och kravställande skulle jag säga, på ett bra sätt. Du som också har haft dina år, och du har haft dina år i Tyskland, men att det är lite mer lik den tyska mentaliteten, eller du håller med Klabban om det? Ja, verkligen. Nej, men jag har också exakt den upplevelsen av Danmark och danska liksom, ja, men samhället och människorna där, att de är mycket rakare och direkta liksom i kommunikation och sånt, och det, jag uppskattade det väldigt mycket när jag var där. Innan vi släpper Klabban så hade du en lumpen historia att berätta. Ja, det här är ju intressant. Nu får vi gå tillbaka lite i tiden här, Kleber. Ja. Stämmer det att du gjorde lumpen i Kungsängen? Då får du definiera gjorde. Var det I1 eller något sånt där det hette, eller K1 eller något sånt där? Först skulle jag efter mönstringen skulle upp till Luleå, men det gick absolut inte upp. Så då fixade jag, så jag kom, jag fick byta till Stockholm. Så jag var där och mönstrade in första dagen. För jag praoade där någon gång för många, många år sedan. Och då var du där, jag för mig att de här höjdhopparna var där, Holm och Strand. Är det någonting du kommer ihåg? Nej. Nej, då har det inte hänt. Nej. Det enda har det inte. Det ska tilläggas. Ja, exakt. Jag skulle göra lumpen, det var fotboll som gällde. Så jag var där 3 timmar innan jag tjatade mig bort från lumpen. Så de skickade hem mig första dagen. Men Nisse Johansson valde att praoa alltså på lumpen. Ja, det är speciell historia. Något mer vi vill lägga till? Nej, det är, vi, som alla andra, vi hoppas att fotbollen kommer igång snart. Så vi får se er spela. Det ska bli väldigt kul när fotbollen kommer igång, och vi önskar stort lycka till. Tack så hemskt mycket. Och stort tack, Klabban, att du ville vara med i Studio Odyssey fotboll. Tack. Kul att se er, grabbar. Detsamma, detsamma. Kör hårt, och så håller vi tummarna för att Brage är med i toppen av Superettan. Det får vi se till. Annars är det bara avgå. Exakt. Vi i studion, vi ska titta vidare på vilka spel jag, Petter och Nisse tycker är intressantast inför helgen. Ja, våren här i Studio Oddset fotboll har ju varit, som vi sa, ett enda långt segertåg för Nisse Johansson. Nu är vi alltså uppe i 6 raka satta spel. Mm. Allt ifrån vitryska ligan till Sydkorea. Ja. Och sen in i Bundesliga och veva. Mm. Och allting bara sitter. Det flyter på. Vad är hemligheten? Fruktansvärt mycket tur är det ju alltid. Och sen lite talang. 5% då. Ja, uppenbarligen. Ja. Så var det förra veckan. Nisse har fortfarande inte missat ett spel. För de andra spelen du har lagt, det är ju långtidsspel som fortfarande lever. Ja, precis. Så vill man ta rygg på dem så får man gå tillbaka i några program och se vad Nisse tror om svenska säsongen framförallt. Mm. Vad blir den här veckan då? Den här veckan går jag för Ålborg som heter Esbjerg. Borta Ålborg, 2 matcher kvar. Har ett Rander som jagar. De måste få de här poängen, framförallt poängen och sen poängen för att komma till Europaspel också. Då. Så de vill vinna den här till ett bra spel till 2, ganska exakt. Esbjerg Ålborg alltså 2 till dubbla pengarna. Vilket, det säger vi rätt bra va, Petter, eller? Det är väl bra. Ja, det säger vi är bra. För ja. Det är nog bra. Jag hittar inte bara säkra spel. Nej, verkligen så, inte. Nej. Det ska vi verkligen, verkligen stryka under. Du går på ditt Midtjylland. Yes. Jag väljer att spela Midtjylland hemma mot Horsens. Där de då vinner med minst 2 mål. Så att det känns som en...
Det känns som en säker hemmaseger om starten. De vill gå ut och bullra vidare mot mästerskapet, så att jag tror att det är en enkel etta. Så att Midtjylland vinner med minst 2 mål hemma mot Horsens. På Svenska Spel så är det uppsatt som minus 1,5 på Midtjylland till 1,66. Jag själv går på den lite hackande storklubben Bröndby. Jag tror att det här uppehållet har gjort dem gott. Jag tror att de varvar igång här nu. De behöver alla poäng de kan få in i mästerskapsserien och i jakten på tredjeplatsen som ger Europa League-spel. De möter Sønderjyske hemma och jag tror att de vinner med minst 2 mål till helt okej 3-0-2. Bra. Hur har det gått för dina spel tidigare, Isak? Det har inte gått lika bra som för dig, men det har inte gått jättedåligt. Har det inte gått. Och nu är det ju faktiskt så att jag är programledare och du är expert. Och då är det väl bättre att du sätter tipsen. Mm, ja. Försöker jag hålla det här skeppet flytande under sändningarna. Vi ska börja runda av. Mm. Vi ska titta på lite bilder från Petter Anderssons karriär. Det där är... Där händer det något. Du kör mittbenen där ändå. Ja, jag hade långt hår. Ja. Det var en sån period. Men det var mästerskapsguldet i Midtjylland 2015 tillsammans med här med Johan Dahlin och Kristoffer Olsson. Kristoffer Olsson som också blev din första klient. Ja, han var en av de spelarna som jag började jobba med när jag gick igång med mitt arbete då, nere i Midtjylland. Och han har ju prisat dig väldigt mycket, tycker jag. Man har hört. Och det känns som att ni har hittat en väldigt bra relation. Ja, nej, men vi är både vänner och som måste jobba även professionellt. Så att en superkille både på fotbollsplanen men framförallt vid sidan av. Såg du att han skulle slå sig in i svenska A-landslaget så pass snabbt som han ändå gjorde? Nej, alltså det är svårt att säga om. Men alltså att han har en talang som sticker ut från vad man annars ser på svenska fotbollsspelare. Men det var rätt tydligt då. Så det trodde man väl ändå. Men hur och när, det är alltid en timingfråga. Känner du någon del i det? Till viss del för jag med det att man får vara liksom med och uppleva det på distans. Men det är han som gör jobbet. Det är han som anser att det jag kommer och hjälper han med liksom är något som man kan använda fortsatt i sin fotbollskarriär. Och så, som han är den som ska ha all cred. Men det måste vara tillfredsställande för dig också? Det är otroligt givande. Otroligt tillfredsställande och känna att man kan skapa ett mervärde för någon annan. Väldigt, väldigt roligt att du ville vara här. Kul att vara här. Det vore kul om Petter kom tillbaka också och pratade om svensk fotboll kanske. Absolut, lite för mycket Hammarby, men annars är det bra. annars är det okej, kille. Lite instängd här, men det är lugnt. Det är lugnt, för en gångs skull. Väldigt kul i alla fall att du var här och tack så mycket för att du kom. Vi ses nästa vecka, Nisse. Jajamän. Fortsätter på 100%, hoppas vi. Jajamän. Det utgår vi ifrån, såklart. Och vi som har gjort Studio Oddset den här veckan, vi säger tack och hej.